Nu är vi på väg till Gamlia marknad. Vi har varit här för några år sedan innan pandemin. Och det var jättemycket folk här. Och det verkar vara jättemycket folk här igen. Vi har fått parkera flera hundra meter från området. Så vi får promenera en sväng. Vi får följa strömmen och gå en bit genom Gamlia skogen här. Går det bra, Sebbe? Ja, så måste vi gå igenom en thai-boxning. Ja, Sebastian thai-boxas ju här borta vid Gamlia också, Gamlia hallen. Men inte idag. Nu ska vi på marknad. Då börjar väga mer, Theodor. Börjar bli större. Oj, tappar du tutten? Tutten! Tutten! Wow! Ja, du tappar tutten. Det är ju dåligt att de inte har snittlat ut vägen här. Eller så har de det och vi har inte sett det. Det är inte lika mycket folk som när vi var här förra gången. Då var det helt smockat så vi gick ju bara härifrån direkt. Jo, vi var för typ 3 år sedan. Sebbe var jätteliten. Jag tror vi drog det i pulkan. Och så kom vi bara hit och bara, det var helt smockat. Så vi for hem direkt. Men nu är det inte lika mycket folk. Kom då. Här är det titta någon affär. Det får nog vara. Det är helt packat vid de här stånden. Vad är du ute efter, Sebbe? Vad vill du hitta för någonting? Dricka. Bicka? Dricka. Dricka. Är du törstig? Vi ska hitta någon dricka. Mm. Är du hungrig? Är du det? Okej, vi ska se om vi hittar någonting att dricka. Jo, men det förbrukar inte funka. Se om vi hittar någon köttbit och någon korv, det är jag sugen på. Och Sebbe vill ha en dricka. Vi ska se om vi hittar det också. Undrar vars min familj tog vägen. De gick iväg. Vad är det här? Nu ska vi se.
tre fårskinn till. Och det håller då, det kanske inte tål det sönder på något sätt. Nej. Och som renlädare, jävligt bra. Ja. Min familj är borta. Och det hjälper ju inte att vi alla är typ en meter hög heller. Man ser ju inte varann här. Det är så mycket folk. Det har kommit ännu mer och så snöar det. Och det är trångt. Ja, jag måste prova att ringa då. Fyra. Fyra? Nej, faktiskt. Och två sådana. Wow. Ja, mamma. Pappa, kan lyssna på jag är med. Kan lyssna på mig. Oj. Jag vill ha en fisk. Kan lyssna på mig med den här? Eller Färå. Hej, hej. Lika gott var det. Hoppla! Hej! Ja. Det är hästen till där. Hej, hästen! Vad? De har fisk. De har fisk. Ska vi köpa en fisk? Ja! För om det finns röding och... Röding. Öring. Öring, röding. Inte lax. Inte lax. Vi ska se vad de har. Men det är bara det är gott. Den där kön ska vi inte stå i. Men vi aldrig kommer, då kan vi aldrig kunna komma hem. Nej, precis. Men bäst att ställa sig i kö. Står du i kö? Ja, jag hoppas det. Härligt, då ställer jag mig på dig. Vi fara hem. Ja. Hittar vi någonting? Vi hittar en björnkorv, lite rökt sik och laxsoppa. Jag vill ge... Ja, och donuts. Jag vill egentligen köpa något sådär kött och korv, men det är jättemycket folk och jättelånga köer. Så vi skippar det. Pappa, vilken tror du var den längsta kön som vi har sett idag? Den längsta kön, det var nog till den där sovasen och kantarellklämma och vad det stod. Och den är din där första affär på Monka. Donut, som du är sur på mig att jag inte stannar här. Ja, just det. Det fanns ju, ja precis. Mamma köpte inte gricka. Jag har köpt på sig. Men kan jag få då? Ja. Men varför har du inte sagt att du... Du har inte frågat mig. Men du sa det inte. Ja, du har inte frågat mig. Det var inte. Jag var sur. Du har inte sagt till mig att du har köpt gricka. Jag kan lyfta. Jag ska springa med en gång. Då kommer jag springa jättesnabbt. Jag tror vi måste ha verkligen